Programmet presenteras av Entré Båstad, Båstads nya handelsplats. Halva kvalserien är spelad och Rögle tog sista chansen genom att slå Timrå i lördags. Vi ska titta lite närmare på vad det betyder för fortsättningen om en stund, för det händer andra grejer. Anders Masken Karlsson blir nämligen ny sportchef i Rögle. Som spelare tog Masken både VM-guld och SM-guld och har åtskilliga NHL-matcher på CV:t. Efter den aktiva karriären så har han bland annat varit sportchef i Leksand och jobbat som NHL-scout. HD:s Daniel Roth och Linus Alin är på plats i Lindab Arena. Så jag skickar över både ord och ton till dem. Tack så mycket för det, Mattias. Då hälsar jag välkomna hit till Lindab Arena där presskonferensen precis avslutats och Anders Masken Karlsson har presenterats som ny sportchef i Rögle. Jag har också Daniel Roth, sportchef på HD, med mig här idag. Och jag börjar fråga dig, Anders, vilken typ av hockey står du för? Ja, jag vill ha en väldigt fartfylld och energisk hockey med mycket skridskoåkning och högt tempo och samtidigt smartness, då, att man inte åker bara och flänger omkring, utan det ska vara tanke vad man åker, men med väldigt hög fart vill jag spela. Entusiastisk. Mm. Och just nu finns det ju två scenarion för Rögle. Antingen fortsatt spel i elitserien eller en degradering till allsvenskan. Ändå väljer du att hoppa på det här jobbet redan idag. Varför då? Jag tycker egentligen inte att det spelar så stor roll vilken, alltså i mitt jobb vilken serie vi spelar i, utan jag brinner för att vara med och hjälpa unga att bli bättre och utveckla. Och om vi åker ur, ja då jobbar vi med det, och stannar vi kvar så jobbar vi med det. Men vi har en bra grund i Rögle att stå på. De har gjort ett jättebra arbete här under många år med juniorerna. Mm. Och det kändes väldigt inspirerande att få med och utveckla dem vidare. Mm. Rögle passade även på här under presskonferensen att presentera tre kontraktsförlängningar. Det är Niklas Hansson, Alexander Lindqvist Hansen och Daniel Synvander som alla har skrivit på nya avtal. Vad känner du, Anders? Hur vill du bygga framtidens Rögle-lag? Ja, vi vill ju bygga med grunden av våra egna spelare och vi vill ju vara med och utveckla dem. Det är det som har varit lite svårt kanske, att man har haft väldigt många bra spelare som är 94, men man, och så ska man slussa in dem i A-laget. Och där sker det ju lite grann, det är ju ändå en proffsliga man pratar om, det är inte så lätt alla gånger. Och där vill vi vara med och snäppa upp det snäppet lite grann och få dem och utveckla dem på ett sätt som vi har pratat om i organisationen här då i Rögle väldigt mycket sista veckorna, hur vi ska bli bättre på det. Och det kommer vi presentera lite längre fram, men vi har ett knep där som vi tror vi kommer att lyckas med. Finns några förebilder så att säga just det arbetet? Ja, för mig så är Skellefteå ett föredöme att titta på. Jag tycker de har gjort ett fantastiskt jobb de sista åren och jag är full av beundran för det sätt Skellefteå att jobba. Och det är väl lite grann åt det hållet vi tittar på. Mm. Du har även sex säsonger bakom dig, va? I Leksand som sportchef. Mm. Vad känner du att du har för styrkor i det här arbetet du snart ska påbörja i Rögle? Jag tror att det är ganska bra att ha folk och jobba med folk. Och jag är ganska bra på att se talang, tror jag. Så att, sen har man gjort sina misstag i Leksand och även gjort mycket bra saker. Och det där har man lärt sig av sista åren. Och jag har suttit många kvällar och funderat på vad man skulle göra annorlunda om man fick vara sportchef igen. Och nu får jag faktiskt chansen att göra det. Och nu ska vi se vad det kan bli. Men vi har ett lite annat tänk här i Rögle än vad det var sist då. Då skulle vi bara till elitserien, det fick kosta vad det kostade ville. Här tänker vi kanske på lite annat sätt och här kanske vi vill bygga på ett annat sätt. Bygga lite på sikt? På sikt, ja. Mm. Daniel, du har ju hört Anders prata här på presskonferensen. Vad känner du när du lyssnade på honom? Jag hade väl två små frågetecken med mig. Det första är att han inte har någon connection till Ängelholm och Rögle. Och det är en väldigt speciell hockeyort. Det är bara vissa grejer som funkar här. Men efter att ha lyssnat på honom så känns det som att den ena är rätt så utrett. Han vill satsa ungt, han vill satsa fartfyllt och han vill satsa på en lokal, stark lokal prägel. Så den känns som att han har rätt ut. Den andra är väl just att det är senast du var sportchef för 2006. Jag ställde frågan tidigare om det finns någon risk för ringrost. Finns det den?
Nej, jag tror ju inte det. Jag jobbar i management. Alltså, sportchef är ju högsta chef då, alltså för sporten. Men jag har ju jobbat under sportchef i sista 7 åren. Så att jag har varit med i cirkusen ändå och varit med och tagit alla beslut som en sportchef tar. Och jobbat med scoutingarbete som en sportchef gör. Och det enda jag inte gjort är att flytta möbler. Så att, som en sportchef också brukar göra i Sverige. Och så att jag tror inte att vissa regelverk kanske har ändrats sen i elitserien och sen i internationella hockeyförbundet mot för när jag var där. Så det kanske jag måste läsa in mig på. Men mitt dagliga jobb ser ju ut ungefär som en sportchef, bara att jag inte får handla kontrakt. Så där kanske jag blir chockad nu att lönerna stiger mycket de sista 7 åren. Du har förhandlat ditt eget kontrakt så du har tränat nu. Ja, men jag har inget spelarkontrakt. Okej, Anders, Daniel, stort tack för att ni kom hit och vi tackar från Lindab Arena. Anders Masken Karlsson, ny sportchef i Rögle alltså. Men än vet han ju inte vilken serie hans nya lag kommer att spela i nästa säsong. Så här har det sett ut så här långt. 2 segrar och 3 förluster ger 6 poäng och som ni ser är det också 6 poäng upp till Leksand och 7 till överraskningen Örebro. Som sagt, i matchen mot Timrå tog alltså Rögle sista chansen. Man vann med 5-3 efter bland annat 3 mål av en viss Joa Matti Altonen. Äntligen var han på spelhumör och visade upp sin tekniska briljans till fullo. Jesper Jensens pärla var inte heller så tokig. Nu vänder serien och som ni förstår är det bara segrar som gäller. Timrå härnäst på tisdagskvällen. Och efter den matchen är vi tillbaka såklart med ett nytt 24 hockey kvalserie special. Ses då. Hej hej. Programmet presenteras av Entré Båstad, Båstads nya handelsplats.